Alltså specialability typ. Ja, ah, som consumer ult charge kanske. Ja. Oj, jag håller på att skicka heals mot dem. Jag lägger upp heal trä här. Försöker stunna den här snubben. Han är stunnad. Ja, men upp. Jag bara... Jag vet inte vad min ult gör, men jag lägger den då. Håll allt din ult. Trädet här. Jag vet inte om vi ska... Ska vi typ vara i mitten, eller? Ja. Varför dör det inte? Nice. Jag tror att den här killen verkar vara bra och den andra är garbage. Chilla. Fred Coons, den MVP.